I stora drag, vad planerar ni att göra inom de prioriterade områdena inom kriminaliteten och ekonomin? Vi arbetar ju nu från regeringens sida brett för att trycka tillbaka brottsligheten i de i de finansiella systemen. Finansminister Elisabeth Svantesson presenterade ju nyligen flera förslag inom hennes myndigheter för att pressa tillbaka fusk och olika typer av brottslighet. Idag presenterar jag och justitieministern ytterligare åtgärder och det handlar ju grund och botten om att kriminella ska möta mycket tufft motstånd när man försöker begå bedrägerier eller när man försöker använda de finansiella systemen för att till exempel tvätta vinster från, från brottslig verksamhet. Här behöver vi helt enkelt göra mer och göra det bättre. Vad planerar ni för nya åtgärder gällande pen penningtvätten? Ja. Här har vi ett pågående arbete på europeisk nivå. Det är ju mycket av gemensamma regler på detta område. och här drev ju Sverige med framgång under våren att vi kunde ta steg mot en gemensam reglering på detta området. Här behöver vi arbeta fortsatt hårt under hösten. Det är ju gränsöverskridande brottslighet i, i många fall och en sån viktig sak för Sverige. Det är ju att nu i de förslag som finns finns bättre möjlighet till informationsdelning mellan banker. Det är väldigt viktigt så att man kan följa transaktioner och på ett bättre sätt för att hitta och stoppa de människor som begår bedrägerier eller penningtvätt. Det är ett exempel på den europeiska nivån. Vilket ansvar ska bankerna ta i den här situationen? Vi ser ju att vi har väldigt lönsamma banker i Sverige och en del utav den lönsamheten kommer ju från att vi har en hög grad av digitalisering. Det gör att man kan bedriva sin verksamhet på ett effektivt sätt. Då är det också väldigt viktigt att bankerna tar ansvar för den effektiviteten genom att man investerar både pengar och resurser, datasystem och personal för att motverka att de här digitala systemen används för bedrägerier eller för penningtvätt och terrorfinansiering. Och där, där finns det mer bankerna kan göra. Är mediernas publicering om var de rikaste personerna i kommun för kommun bor ett problem i jobbet mot ekobrotten? Jag tror inte att man först och främst vänder sig till media i de här fallen. Däremot så vet vi om genom de underrättelser vi har att kriminella använder den här typen av offentlighet, bilregister eller exakta och detaljerade förhållningssätt kring hur man lever och vad man tjänar och vad man äger och till och med vad man har för husdjur. Sånt används av kriminella och det är en av de sakerna som man ska se närmare på i den här gruppen ifall man på olika sätt behöver begränsa den typen av publiceringar. Då pratar vi inte om media, men det finns ju flera på nätet där man snabbt kan kartlägga individer väldigt mycket och vi vet att det används av kriminella. Ni skrev också att ni vill ha en förståelse från hushållen. Vad är det för förståelse från hushållen ni vill se? På grund av den ökande kriminaliteten så finns ju också nu tydliga regelverk som banker måste följa. Det upplever ju många gånger hushåll med viss rätt att det kan vara lite besvärande och upplevas lite olustigt att man får väldigt mycket frågor. Men att man samverkar till det, då ska man veta att då bidrar man också till att göra det svårare för kriminella, för bedrägerier, för penningtvätt och terrorfinansiering. När banken ställer frågor så gör man ju inte det för att vara besvärlig utan då gör man det för att det finns regelverk som syftar till att man ska stoppa kriminalitet av olika slag. Och då hoppas jag att hushållen kan känna det och visa förståelse och vara så hjälpsamma som möjligt. Genom att vara det så är man med på ett litet hörn och pressar tillbaka kriminaliteten.